Jag ber om ursäkt redan på förhand, kära tittare. Jag har varit väldigt förkyld där senast veckan. Och så har jag säkert haft lite allergi också eftersom det är den säsongen för mig. Så den här videon kan det hända att ni får höra på när jag får en hostattack eller när jag snörvlar eller när jag fräser ur näsan eller någon annan otrevliga grejer som kluckande slem i mitt struphuvud eller liknande. Men vissa människor så låter ju som väldigt häftiga när de är förkylda, så jag tänkte pröva spela in en video här så får vi som svar på det om Benny låter häftig när han är förkyld. Det känns som att det ska vara bra att veta i framtiden. Men det här är då Lego Star Wars The Force Awakens, ett spel jag recenserade för flera veckor sedan på pcgame.se, men jag har inte gjort någon video på det än, så jag tänkte att om jag ska göra en video på det överhuvudtaget så ska det hända då. För jag har en ganska stor backlog med video jag vill göra redan. Men som sagt har jag varit förkyld och haft lite allmänt svårt att sova den här veckan så är det med sig det. It's in a droid. Där är Kylo Ren. Han är ju med i The Force Awakens. Det här är ju ett av de moderna Lego-spelen som har dialog från det varumärken som de behandlar. Det är ju oftast filmer, tror jag. Eller väl enbart filmer. Men jag vet inte riktigt hur jag känner inför det här. Att i det här spelet så finns det faktiskt en del nyinspelad dialog. Men jag tyckte det var så charmigt med de här tidigare spelen, de allra tidigaste spelen, när allting var som en stumfilm, för jag tycker om sån här slapstick-humor som uppstår att allting är stum. Med det sagt så har det här spelet en del slapstick-humor fortfarande, att det är som saker som händer i bakgrunden och sådär. Men se, där sitter någon och läser tidningen och det är jätteroligt. Men nu ska jag börja spela här. Jag spelar som Poe Dameron. Ska jag byta till Flynn heter han. Den här stormtrooper. Och där är som en stormtrooper som håller på till tvätta väggarna och så. Är det lite halt där man går här? Oj, vad tossigt. Så det här spelet har ju som charm så att det räcker och blir över. Var det som väldigt svårt att tycka illa om det på några sätt överhuvudtaget, men jag finner att det är lika svårt för mig att verkligen tycka om det här spelet. Eftersom det är bara som, till största delen så är det bara som samma vanliga gamla Lego-skit. Man går omkring och slår på saker och bygger saker och får nya karaktärer, det finns typ, ja, jag vet inte hur många karaktärer finns i det här spelet, det finns en lista när man låser upp karaktärer som fylls i. Jag blir lite rädd varenda gång jag ser den här listan. För det är väldigt, väldigt många karaktärsporträtt där. Men det här är av de tidigare nivåerna i spelet som på många sätt visar nyheterna i sådär spelet. Så därför jag valde. Eftersom jag tänker på er tid, kära tittare, att det ska vara som effektiv presentation. Sånt där. Alltså ibland så råkar det säga att jag spelar Dead by Daylight i en timme i misstag, men så är det ibland. Men jag går omkring här och knuffar grejer och så kan jag slå sönder det här eftersom det lyser. Och så kan jag slå sönder det här. Ser man när bitarna börjar hoppa omkring så betyder det att man kan bygga upp dem igen till något nytt. Byggde jag den där plattformen. Så klättrar vi upp här. Lämnar Flynn bakom mig. Because fuck Flynn. Nå, Flynn är ganska bra karaktär nu egentligen. Och så här visar det att jag behöver en sån här C-3PO droid för att ta mig vidare här. Så är det bra att gå vidare. Ser man den där grejen där uppe. Protocol droids aren't exactly athletes.
Hur gjorde man det här nu igen? Okej, okay, 3 kom B-knappen. B-knappen. Okej. Okay. Så Flynn har en grapple hook. För alla karaktärer i alla spel måste ha grapple hooks under 2016. Men med det här grapple hooken så kan man lösa lite pussel och sådär. Lite variera hur här skjuter det. Okej, så det kunde man göra. Dra jag ner den här. Man behöver inte alls göra så det ena. Och nu har jag hamnat i en lite väldigt konstig situation. Men vi gör så det. Går och bygger mig den här. Och så här sover C-3PO. Jag vill lysa med låda. Det där betyder att man måste ha Luke Skywalker för att gör whatever man måste göra här för att få legobitar eller sånt. Det är lite konstigt i det här spelet att den allra första episoden här är en Bamse-referens, tolkar det som. Det är väldigt uppskattat. Det är inte ofta man säger Bamse-referens. Alltså. Eller det kanske inte alls är en Bamse-referens heller, men jag låtsas att det är en Bamse-referens. Men prologen i det här spelet så utspelar sig under avslutningen av Return of the Jedi. Och det innebär att man kan spela som Darth Vader och unga Luke Skywalker och unga Han Solo och Leia. Och kanske även The Emperor och någon, vad heter de där, Ewokarna kan man spela som också. Och den prologen finns enbart till, så vitt som jag förstår det, för att man ska få spela så just de karaktärerna. Åh oh, nej, ja. Okej, väldigt avancerat lås minispel. That he said the drive unit is malfunctioning, so there may be unforeseen consequences to charging it. Okay. I filmen så för att man ska se skillnad på Flynn och andra stormtrooper så har han ju ett blodigt handavtryck på sin hjälm. Men här så har han som en grön fläck, och det tycker jag är väldigt roligt att höra. Här är vanliga strider i det här spelet. Man trycker på X, folk dör. Det är inte alls någonting att bli upphetsad över på något sätt överhuvudtaget. Det är som bara, man gör saker. Det här är en nyhet i det här spelet. Ni ser att det som, där är en röd grej och så där borta en röd grej. Jag ska bygga den där som är längre bort. Det är som multibild grejer. Man kan bygga olika saker för att ta sig vidare. Jag tycker det här är mest bara irriterande eftersom det alltid är en bestämd ordning man ska bygga dem ändå. Så är det som bara onödigt att man kan välja i vilken ordning man vill bygga dem eftersom det ändå finns en ordning som krävs för att man ska ta sig vidare. Jag tror det var den här ordningen. Jag ska se. Trycka B. Skjuter han det upp, tror jag. Vad är det ena för vatten? Okej. Fel ordning. Så måste jag förstöra den här. Bygga den där grejen. Byter vi till Pau. Ja, Flynn hängde med ändå. Får vi hit. Skjuter vi vidare. Hej, kolla mitt skrev, kolla mitt skrev. Så hoppar man upp, drar ner den här luckan. Så kan jag bygga den här grejen som kan aktivera den här grejen där uppe. Och som ni märker så är det här linjär ordning, så det är inte som särskilt stor point överhuvudtaget i att man kan välja vilken ordning man bygger saker. Jag antar att det finns vissa tillfällen när man faktiskt får bygga vad man vill och ta sig vidare ändå i spelet, men det är sällan.
Det känns som att de har tillfört den här nyheten bara för att det ska kännas lite mer komplext än det verkligen är. Nej, kommer folk, man kan slå dem i nästrid. Jag tycker B så sparkar dem. Sådär. Hua. Så mördar de stackars legogubbarna. Ska bygga den här igen. Jag kan ta mig vidare hit. Klättra upp. Det där är ju en ganska rolig detalj. Att de sitter, stormtrooper står här i korridoren och så kollar de på de där små grejerna. Jag vet inte riktigt vad de heter, men de där är förmodligen mina favoritdroider inom Star Wars-universumet. Ja, förutom HK-47 då i Knights of the Old Republic, för han är ju bäst. Typ en av de bästa spelkaraktärerna någonsin. Knights of the Old Republic är en av de bästa spelkaraktärerna någonsin. Ni kan se en video från det spelet på min YouTube-kanal om ni vill senare. Så kan ni ju faktiskt prenumerera på min YouTube-kanal. Och jag tänker tvinga någon till någon, men jag skulle uppskatta om ni skulle prenumerera. Här har vi en till sån här säkerhetsmekanism. Jag måste gå hit som en droid. Men det här är faktiskt lite roligt. Att man ska bygga en droid här bara. Stormtrooper. Man ska bygga en vit stormtrooper. Eftersom han är vit stormtrooper. Så, ja. Låser man upp det här grejen. Det är som lite fuck you åt det vanliga upplåsningsminispel i spelet. Det här är bara så. Bygg så att det ser ut som det känns. Så låses där dörren upp. Tänk om det skulle finnas sådana låsmekanismer i verkligheten. Det skulle vara ganska fakta. Okej. Nu. Ursäkta. Men nu kommer vi till en av de största nyheterna i det här spelet. Tror jag. Ska se vad som händer i den här sekvensen. Han dumpar skott. De dumpar skott. Midjehöga murar som ni kanske märker. Kolla! Pa! Och plötsligt blev det här spelet en cover shooter. Men det är faktiskt helt okej. Som jag är ju oheligt trött på cover shooters. Kunde jag bara konstatera när jag spelade genom Uncharted 4 tidigare. Jag tyckte det var väldigt bra spel fortfarande. Men striderna i det, som när man blev upptäckt och blev tvungen att skjuta tillbaka. Så tyckte jag som var knappt tolerabla. Toblerone. Men här i det här spelet så är det tillräckligt simpelt för att det som bara känns som att man går igenom de här striderna som en het kniv genom ett smörpaket. Som man brukar säga. Så vi skjuter bara här och så skjuter sån här grejer som lyser, som exploderar. Skjuter vi han där. Sådär. Jag tycker det känns som jag skrev i min recension, som jag är väldigt stolt över. Så känns de här sekvenserna mer som Virtua Cop än Gears of War. Och den liknelsen håller jag fast vid. Man har som väldigt lite kontroll över vad som faktiskt händer. Så det kunde lika gärna vara en rälsskjutare, det här grejen. Jag gillar ju faktiskt rälsskjutare överlag, men det är som lite svårt alltid att säga att det här är som faktiskt ett bra spel när man pratar om rälsskjutare. För det är trots allt bara rälsskjutare, det är som inte så mycket som händer i dem. Men jag minns hur jag spelade House of the Dead när jag var liten, och det var väldigt roligt. Sån där arkademaskiner, vad ska jag göra nu riktigt? B. Jag trycker B här då. Ska jag må skjuta ner först? Okej, nu. B. Så drar jag med min grapple hook.
ur strömsladden. Så försvinner hans sköld. Så är det bara till skjut ihjäl den här mannen. Sådär. Så det går väl att säga att det här spelet med lätthet är ett av de mest våldsamma legospelen. Men det som ändå presenterat med lekfullhet, så jag tror inte det är något problem för småbarn att spela det här fortfarande. Det här är en av de grejer som jag riktigt gillar med det här spelet, att ofta i spel eller bossstridare spel så ser man ju som svaga punkter som lyser och har sig. Men här så måste man som scanna fienden för att de svaga punkterna ska uppenbara sig. Och det är som en återkommande grej i det här spelet, att man vet ungefär, när jag vet vad som bör göras när jag kommer in i ett rum. Men ändå tvingas man ta fram det där scanverktyget för att scanna. Så att man faktiskt kan som skjuta de här fienderna där det gör ont. Nu måste jag scanna det här åt sidan då. Men av någon anledning så tillåter det spelet att jag gör det för tillfället. Kanske jag måste skjuta den här gubben först. Dö, herreman. Dö, min herreman. B, okej. Som jag vet att det är samma sak som gäller på den här sidan. Men ändå så måste jag scanna den här punkten först innan jag kan börja skjut. Pam pam. Pam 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 pam. Ljudet är väldigt bra i det här spelet, men det vore ju fel att förvänta sig annat när man har att göra med ett Star Wars-spel. Och som lasereffekterna låter feta. Och mina favoritljudeffekter i Star Wars någonsin så är faktiskt ju inte ljussablarna, utan det är TIE Fighters. Och nu ska jag få flyga som en sån. Här är ju en sån lite rail shooter-sekvens. Och det här är som helt njutbart tycker jag. Man bara skjuter på folk och så dör de. Skjuter vi lite mer här sådär, jo. Jag måste ju liksom skjuta rätt så. Där måste jag skjuta rätt skoden. Ska jag skjuta ner alla TIE Fighters här? Nu blir jag säkert copyright flaggad på YouTube med den här videon, eftersom Benny Törnros kommer säga nej. Benny Holmström, du får inte sjunga min sång. För det kan hända att de som skulle ha gått in på den officiella Mumin-videon så kommer att så bara titta på den här videon istället och höra på när du sjunger öppningstemalåten till Mumin no Tanoshi Ikkan. Tror jag Mumin-serien heter på japanska. Det är ju en anime-serie, fall ni inte visste det. Men det är en anomisering. Det här är den bästa grejen i hela spelet. Att ibland så får man så flyga omkring med olika flygfordon. Bland annat får man flyg som Millennium Falcon. Så ska jag bara skjuta ner den här grejen. Så kan man göra en sån här grej. Så kan man som do a barrel roll. Do a burger roll! Do a burger roll! Det där som ett ganska lamt men självklart skämt så fort man barrel rollar i spel. Det där var en referens till Nintendo-spelen Star Fox.
som handlar om en rev i rymden och en groda, tror jag. Jag tror det är Peppi som säger do a barrel roll. Det är viktigt att man säger det där som att det ska vara dålig bitrate på rösten ens. Det är väl ganska samma sak som dålig bitrate, att man är förkyld. Tror jag. Det blir intressant att höra mig själv som en förkyld man. Jag tror inte jag har gjort det förr. Sedan när jag tittar igenom den här videon. Jaha. Kommer det stora kanontornet. Ser väldigt trån ut, de där ljuseffekterna där. Okej, nu ska jag plocka upp den här grejen. Och så... så ska jag med en X. Det är skjut sådär. Okej. Jag plockar upp fler torpeda. Det är som väldigt märklig försvarsstrategi av det här The New Order. Eller vad de nu heter, de här skurkarna i nya Star Wars. Men alltså, om jag inte skulle få kunna plocka upp de här torpederna som finns här på det här rymdskeppet just nu, så skulle jag vara helt chanslös. Jag skulle inte kunna klara det här striden. Jag skulle dö. Men nu när de hjälper till så är det bara att plocka upp de här torpederna, så skjuter man lite försynt på de här maskinerna. Där har vi en. Va? Nej, det var inte alls. Man kan ju dö hur mycket man vill i de här spelen, det spelar ingen roll. Bam. Det är som de här flygsekvenserna som känns och låter väldigt bra, tycker jag. Absolut de bästa grejerna med spelet. Det känns som jag återigen skrev i min recension på pcgame.se. Länk i beskrivningen till den här videon. Så känns det här som väldigt mycket som klassiska arkadspel av Sega. Det är som snabbt och simpelt och sådär. Lite som Outrun i rymden. Eller kanske Afterburner i rymden skulle vara som en lite vettigare jämförelse. Men speciellt de här grejerna tycker jag om, när man som bara flyger framåt. Det är som en rail shooter fast man har lite frihet att flytta upp och ner. Det är så simpelt och roligt. Men tyvärr så är det ju väldigt... eller det är inte sällan man får flyga omkring med de här rymdköppen i spelet. Men det är så mycket mer sällan än man håller på med det här vanliga Lego-gameplayet. Och det här vanliga Lego-gameplayet tycker jag på det hela taget är ganska tråkigt. Tyvärr. Så överlag så är det här ett helt okej spel, men inte något mer än så. Men jag kan ju förstås tänka mig att om man har barn i typ 7-8 års åldern till spela tillsammans med, för de här spelen är först och främst tänkta att spelas i co-op, så är det här säkert ett väldigt roligt spel. BB-8 är med det här spelet och jag älskar BB-8, han är så jävla cool. Så det är så här små roliga distraktioner emellanåt. Nu åker jag typ snowboard. Eller sandboard, kanske. I några sekunder. Sådär. Så var det färdig med den här grejen. Men det är så bra att de som begränsar de här sekvenserna, att det där är inte som höll på i 5 minuter och sådär. Så då spelar jag som Rey då. Hon har en pinne att hålla på med. Slå folk i B. Slå den här saken. Så
kan jag hur att jag bygger något av det? Nähä. Vad var det här för någonting då? Okej. Man måste göra den där elefantgrejen rädd. Så måste jag hitta måste jag prata med det? Okej, nu kan jag bygga den här grejen. Så kan jag bygga en okej, en sån där grej. Så det är som en mus som gör en elefant rädd. Blir den där typen, oj nej, en mus. Så dödar han musen. Kom Marie, den här typen. Ah just ja. Här igen en sån här scan-grej. Ni ser ju, den där väggen ser ut som att jag kan ta mig igenom. Det är helt korrekt. Men för att spelet ska tillåta en att ta sig igenom den muren så måste man gå hit och scanna. Sådär. Nu kan jag bryta mig igenom det här. Sen är det en väldigt tröttsam grej det här. Spelet hela tiden ska hålla på det här sättet. Ska byta BB-8. Come on BB-8. BB-8 så kan åka omkring så här om man håller den X. Så det tycker jag är väldigt roligt. Han är så jäkla kvick. Så ska jag skicka ut armen så här. Eller det är väl egentligen BB-8s penis som man skickar ut. För att interagera med omgivningen. Så kommer den där hela grejen där. Och så går saker sönder. Och det där var ett litet exempel på problemlösningen av spelet. Och så där fortsätter det spelet. Ända tills det tar ett slut. Jag har inte spelat igenom det här helt och hållet. Men det är ganska uppenbart att när man har kommit en bit in i det här spelet så ämnar det inte att introducera särskilt många nyheter. Jag vet redan hur storyn slutar i det här spelet. Så jag ser inget behov att spela igenom det här. Men det där var en titt på det här spelet. Det är helt okej, men inte något mer än så. Tack för mig. Vi syns och hörs senare, förmodligen nästa vecka, när det blir anime-tema på min YouTube-kanal. Jag kommer att spela in videor, eller jag vet inte om jag lägger upp allihop nästa vecka, men jag håller på att spela Tokyo Mirage Sessions. Hashtag eller sharp eller vad fan man uttalar det som. FE. Men det är ett persona liknande spel till Wii U som jag håller på att spela. Och det är väldigt uppspelt att få göra en video på. Men hej då.